Vad heter du? Lilly. Och Lilly, du har byggt någonting idag med din Arduino som är här. Jaha. Och du har programmerat den i datorns kod som är här bak i datorn. Vad är det för någonting som du har byggt för någonting? Jag vet inte direkt, men man kan säga att det är en lampa. Det är en lampa? Ja. Och det är den vi ser här? Ja, och om man trycker på den så blinkar den fortare. Om man trycker på ljussensorn? Ja. Så har du fått lamporna att blinka snabbare? Mm. Och om man tar bort fingret så blinkar de saktare? Hur har du fått den att blinka snabbare och saktare? Kan du visa vad du har styrt hur du gör med lamporna? Jag har satt i de här. Ja, i Arduinon. Ja. Och Arduinon går med en lång sladd här, ser jag. Mm. In i datorn. Och vad har du gjort i datorn här då? I så fall. Vad har du gjort här på skärmen? Ja, först har jag gjort den. Ja, så du har programmerat koden här. Mm. Och i koden så har du programmerat de blinkande lamporna. Ja. Och hur fort de ska blinka. Ja. Och sen har du programmerat den här ljussensorn. Mm. Och hur den ska känna av lamporna. Det är det du har gjort här. Ja. Så i praktiken kan man säga att du har gjort en sån här nattlampa som man har hemma. Så när man kommer hem så börjar det lysa. Det är ungefär det du har byggt. Trodde du att du skulle kunna bygga en sån sak när du kom hit idag? Nej. Hur gammal är du? 8. 8 år gammal? Ja. Häftigt. Vad coolt. Tusen tack för att du förklarade, Lilly, vad det är du har byggt för någonting. Ja.